20 av 47, den bilden som ni ser där ska vara cykeln. Du får 5% rabatt och sparar 150 kronor på den. Så det skulle svara först, hur mycket är 1%? Okej, okay. Men vi tittar här. 5% motsvarar 150 kronor. Det vill säga 1%, om vi dividerar det med 5 så får vi 1%. Det måste vi göra här också. Så den motsvarar 30 kronor, 1%. Då har jag, om jag letar efter 100% av den, så får jag 30 kronor. Multiplicerar med 100 så får jag 3000 kronor. Då har jag kanske svarat allt redan. Hur många procent motsvarar hela priset? 100% naturligtvis. Hur mycket är 1% av priset? Det är den där 30. Vilket är priset på cykeln? Är frågan. 3000 då. Så har vi A där. Kan vi skriva 30 kronor. 30 kronor. B, 100% motsvarar det. Som vi har gjort här. Och se, det är 3000 kronor. Om ni vill använda den här metoden med triangel då, så gör jag C här. Så har jag delen, ska vi räkna. Hela ska vi räkna, inte delen. Skulle räkna ju 100% här, den här C. Så har vi delen. Hela ska vi räkna. Andelen där. Här är delen som är 150. Multiplicerar med andelen är 5%, alltså 5 av 100. Det är det. Så har man 5, om man kan göra så här, 150. Multiplicerar med 5, dividerar med 100. Då har jag 15 gånger 5 är det 30 är 2, 4 är 60, 75, 150 hundradelar. Nej, nu är det 50, 60. Här har jag gjort väldigt, väldigt fel här nu. Skulle dividera det. Dividera det med 0,05 istället. Ja, just det. Och då, vad ska man göra då? Då förlänger man den här med 100. Med 100. Så har jag 15 000. Den här uppe nu. Därför att hela skulle jag dividera delen med andelen som står här. I decimalform. Så har jag 5 där. Så 15 dividerar med 5 är 3, så har jag 3000. Det var väldigt fel av mig, den första som jag gjorde. Jag tänkte på delen som jag skulle räkna, men det var inte det. Då blev det så, men det är rätt nu i alla fall.